Hasselmusen, även kallad skogens konung, fruktad och jagad av alla. Hasselmusen lever främst i Närke, Götaland och Värmland. Den trivs i lövskog och buskage. Den är också vår minsta gnagare och väger upp till 40 gram. En av hasselmusens främsta fiender är fältharen. De borrar ner sig i hål för att skydda sig mot den här hemska gnagaren. Den lilla orange färgade gnagaren livnär sig mest på nötter och bär.